Ja, nu ska vi se. Den där snöhögen. Om vi kan se den. Där är alltså Glasrikets enda turfzon. Här utanför 007-museet. Lite fiasko just nu eftersom turf ligger nere. Så det är bara att vända hemåt. Men det är så det är ibland. Sometimes you turf, sometimes you don't.